Det här är Fundersamson. Och så här funderar han. Vi bor alla i små askar. I den allra minsta asken, där bor här ingenting. Men han är så liten att han är osynlig. I den större asken, där bor Fundersamson med sin lilla kompis Blä. I den ännu större asken bor Staffan. I den ännu större asken, där bor grannarna Trapp-Ellika och Lasse. I den ännu större asken, där sitter hela världen och spelar på sin gamla cello. Men den allra största asken, den är så stor att den har inga väggar. Där ryms allt. Och det här är den allra minsta asken. Och i den bor här ingenting. Vad sa du här, ingenting? Jo, han säger att nu ska vi vara tillsammans i 1431 sekunder. En dag då du inte har något särskilt för dig, som nu, då du tittar på mig och jag tittar på dig, då kan det hända att du hör någon som säger blä. Blä. Och en flöjt fnittrar för sig själv i trappen. Och en cello är på dåligt humör. Och ett träd darrar av spänning. Då kommer här ingentings funderingar farande till dig och mig. Vad funderar du på, Fundersamson? Ingenting. Blä, då funderar du ju inte alls. Jo, jag funderar på här ingenting i sin lilla ask. Jag undrar om han är hemma. Knack, knack, knack. Nej, där fanns han inte. Knack, knack, knack. Nej, där fanns han inte. Knack, knack, knack. Nej, där fanns han inte. Knack, knack, knack. Nej. Där fanns han inte. Knack, knack, knack. Nej, där fanns han inte. Knack. Nej, där fanns han inte heller. Knack. Men där fanns han. Är du där, här ingenting? Ja, men jag vet inte hur länge. Tänk om han ger sig iväg. Det måste vi göra något åt. Du, bollen, om man skulle lägga ett lock
på asken så kan han inte försvinna. Det är väl en bra idé. Eller vad säger du, blä? Blä! Är det så bra att stänga in honom då? Jag tänker bara på mig själv. Vad instängd jag skulle känna mig. Men om han smiter sin väg annars. Här har jag ett genomskinligt lock av glas. Om vi lägger det på asken så märker han ingenting. Akta! Så där. Nu är det gjort. Hej! Här är ingenting. Här är ingenting. Hör du mig inte? Nej, men vad tyst han blev. Jag undrar varför han blev så tyst. Kanske för att han blev instängd. Tror du det, bollen? Staffan! Staffan! Hör du mig inte? Men, vad konstigt. Varför hör jag inte Funder Samson? Har du blivit instängd? Vi har blivit instängda, blä. Blä, tror du? Det är som om det var en genomskinlig vägg av glas runt omkring oss. Banka på väggen. Ja. Nej, väggen går inte att få sönder. Vi får nog sitta här hur länge som helst. Det är inte bra. Prova dörren. Ja. Nej, dörren är låst. Vi kommer aldrig härifrån. Jag undrar om vi någonsin kommer ut. Jag vet. Ring upp Trapp-Elika och grannarna. Jaha, då tar jag och ringer upp Trapp-Elika. 1, 3, 4, 6, 5, 7. Jag undrar vem det kan vara som ringer. Kan inte vi få svara i telefon? Det är bara du som ska svara. Bara du som ska svara, Trapp-Elika. Det är bäst att jag svarar. Hallå? Det är grannarna. Vem är det? Hallå? Det är Funder Samson. Du, Trapp-Elika, jag har något viktigt att säga dig. Ja? Kan inte vi få svara i telefon? Det är bara du som ska... Vi kan få prata med Funder Samson någon gång. Jag hör ju inte vad Funder Samson säger. Ja, men jag vill svara. Jag vill prata med Funder Samson som säger busiga flis på sätt och vis. Håll babbla, busiga flis. Hallå? Du, vad sa du? Jo, Trapp-Elika. Du förstår att jag har blivit instängd. Det är precis som om det var en genomskinlig vägg av glas runt omkring mig. Hur ska jag göra? Du? Oj! Nej, men Funder Samson. Det måste ju finnas något sätt att komma ut ur asken. Du, vad hemskt det måste vara att vara instängd. Det tycker telefonen också. Vi ska nog befria dig, Funder Samson. Men vi måste tänka ut något först. Vänta ett tag. Vi ringer när vi är färdiga. Mm. Hej. Hej. Telefonen. Vad ska vi hitta på? Kan inte du någon hemlig trollformel eller så? I min ask finns en osynlig vägg av glas. Hur ska jag komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro. Och tittar på dig i lugn och ro. Så får du min hand och väggen är väck. Nu är jag inte längre i en säck. Vad bra. 5, 1, 9, 3, 0. Hallå? Hallå? Du Funder Samson? Ja. Vi har kommit på något. Hör! I min ask finns en osynlig vägg utav glas. Hur ska jag komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro. Och tittar på dig i lugn och ro. Så får du min hand. Och väggen är väck. Nu är jag ej längre som i en säck. Fint. Då ska jag pröva den där ramsan. Men då måste du som tittar på mig hjälpa till att göra visan. För annars går det nog inte så bra.
Blä! I min ask finns en osynlig vägg utav glas. Hur ska jag komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro och tittar på dig i lugn och ro. Så och får du min hand och väggen är väck. Oj, nu är jag inte längre som en säck. Och den genomskinliga väggen är borta. Och min ask är borta. Jag är befriad. Fundersansson, nu är du min ask. Du får gärna bo här om du vill. Den ser ut precis som din. Den har samma dörr och samma klocka, fast lite större. Ring. Oj, det ringer i telefon. Hallå, vem är det? Hallå? Hallå, Örat. Örat, hallå? Hallå, jag ser dig. Va? Nej, jag menar, jag hör dig. Ja, var är du någonstans? Jag är bortrest i främmande land. Hallå, du, det är väldigt spännande och roligt på alla sätt. Jag roar mig. Du, Örat, du är väl rädd om dig? Åh, ja. Du? Hallå? Det blir något, nej, men det blir något fel på ledningarna, fröken. Jag vill hjälpa dig på ledningarna. Du kommer varsågod. Ja, hallå. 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 Var är du? Hallå. Ja, hallå. Jag kan inte höra dig. Jag känner mig så ensam. Hallå. Ja, hallå, hallå. Du, Örat, nu hör jag dig. Hallå. Nu hör jag dig. Du, det var någon som bröt. Ja. Det var visst något trassel på ledningarna, du. Ja. Kan du inte säga något annat än ja? Ja. Du är inte vidare pratsam av det. Nej. Du, hur mår du? Jag mår jättebra. Det är så skönt. Mm-hmm. Så du saknar mig inte då? Inte ett dugg. Hallå? Hallå? Fröken, det måste vara fel på ledningarna. Fröken, det måste vara fel på ledningarna. Jag hör honom inte. Jag kan inte hjälpa dig på ledningarna. Hallå, och jag som känner mig så ensam här ute i världen. Hallå? Örat? Var är du? Hallå? Dumma telefon. Aj. Vad är det? Örat, ditt ut. Ja, så är inte du bortrest i främmande land? Ja, men jag tog flyget hem med detsamma, så nu är jag här. Ja, välkommen hem då. Och jag känner mig som hemma i din ask också. Staffan, jag undrar om din dörr går att öppna. Ja, det är klart, Fundersansson. Dörren är stängd och går inte att öppna. Du, Fundersansson, då går vi den här vägen genom väggen. Nej men. Det är precis som om det har blivit en genomskinlig vägg av glas här också. Det är precis som min ask. Vi är nog instängda. Blä! Vad ska vi göra? Jag vet. Vi tar den där ramsan. Men då måste du som tittar på hjälpa till och sjunga. För annars så går det inte så bra. I min ask finns en osynlig vägg utav glas. Hur ska jag komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro och tittar på dig i lugn och ro. Så och får du min hand och väggen är väck.
som i en säck, funderar han. Glasväggen är borta. Vi har hamnat i den större asken, grannarnas ask, med samma fönster och samma dörr och samma klocka. Och en trapp. Ni får gärna bo här i den större asken. Här finns gott om plats. Trappelika, jag undrar om din dörr går att öppna. Är det klart? Nej, dörren är stängd och går inte att öppna. Vad ska vi göra då? Jag vet, vi tar vägen genom väggen. Det är ju också en osynlig vägg av glas. Det är precis som i min ask. Vad ska vi göra? Vi är ju instängda igen. Jag vet. Trollformeln. I min ask finns en osynlig vägg utav glas. Hur ska vi komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro och tittar på dig i lugn och ro. Så får du min hand och väggen är väck. Oj! Nu är vi ju inte som i en säck längre. Titta! Vi har hamnat i hela världens ask. Och där sitter hela världen och spelar på sin cello. Vad stor den här asken är och vad små vi är. Ja, som myror. Tänk om man kunde hålla hela världens ask i sina händer. Vad bra det skulle vara. Jag vill ha den största asken. Ha. Men jag bryr mig egentligen mest om den minsta. Som är så liten, pytteliten. Jag bryr mig mest om den minsta, för den är så liten, så tickelitackelig liten. Jag vill öppna den största dörren. Knack, knack. Men jag bryr mig mest om den minsta dörren, för den är så hemlighetsfull, liten. Och gå in igenom. Jag vill öppna det största fönstret. Oh, yeah. Men jag bryr mig mest om det här lilla fönstret. Det är så fint att titta in genom. In till en liten gubbe och en liten gumma. Och en liten klocka. Och en liten dörr i en liten ask. Och där utanför är stjärnorna. Titta. Du, Elika. Vi öppnar den största dörren och går ut i stjärnorna. Ja. Nej, men den största dörren är stängd och går inte att öppna. Vad ska vi göra nu? Funderar. Vad funderar du på egentligen? Jo, jag funderar på om det är den största asken som är jättestor. Eller vi som har blivit jättesmå, som små atomer. Hur menar du, Fundersansson? Jo, jag menar att vi kanske har krympt så vi har hamnat i här
ingentings lilla ask. Vi har blivit så små, så små, så små, så att vi nästan är osynliga. Det är ingen som ser oss längre. Titta! Där uppe ligger ett lock. Ja, titta. Vi har nog hamnat i här ingentings ask och blivit så små, så ingen ser oss längre. Hela världen? Hela världen, kan inte du hjälpa oss? Nej, hela världen, han har tystnat han också. Vem är det som har ställt till med allt det här? Du och jag? Nej, vi kan ju inte ha ställt till med att vi har blivit instängda själva. Jo, kommer du inte ihåg att vi la ett litet lock på er ingentings ask för att inte han skulle smita sin väg? Och då blev han instängd och ledsen och tyst. Ja visst, ja, funderar Samson. Vi måste försöka ta bort locket. Ja men, här ingentings lilla ask. Den kan vi ju inte hitta, den här stora asken. Här ingenting? Här ingenting. Här ingenting? Här är hans lilla ask. Vi får väl ta bort det lilla osynliga locket av glas först. Ser du? Han börjar spela. Är du där, här ingenting? Ja. Vi ska inte lägga ett lock på din ask mer, för då blir vi själva instängda. Fundera, Samson. Titta. Nu är det inget lock på den största asken heller. Och hela världen har börjat spela på sin cello. Och Fundersamson, han funderade på att om man någon gång kände sig ledsen och instängd som om man var i en ask, då kunde man ju sjunga den här ramsan. I min ask finns en osynlig vägg ut av glas. Hur ska jag komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro och tittar på dig i lugn och ro. Så och får du min hand och väggen är väck. Nu är jag ej längre som i en säck. I min ask finns en osynlig vägg ut av glas. Hur ska jag komma ut? Jag tar ihop mina händer och bildar en bro och tittar på dig i lugn och ro.